Välkommen till en helt ny video. Idag så är det faktiskt season 7 vi testar. Jag och Löfsen kör en duo. Och vi får faktiskt till ett riktigt bra game. Så jag hoppas att ni njuter av gameplayet. Så syns vi. Gissa hur mycket Erik donerar nu då? What? Erik jobbar ju 180 spänn bara idag. Va? Vad gör du Erik? Sluta då. Han vill vara recent alltså. Okej, ni hörde streamen, ingen mer får donera det, för då kommer Erik bli jättearg på er. Vart landar du? Jag kommer vid dig, jag kommer vid dig. Tack så jäkla mycket, alltså Erik, jag tror inte du förstår. Alltså det betyder så jäkla mycket, tack så jättemycket. Får du gå med mig? Nu har du snipad. Jag måste springa till nytt hus. Nej, alltså jag får ingen vapen. Folk är just framför mig. Ja, fort. Ja, vi har ingen vapen. Jag är tactical om det kommer nu. Jag droppar attacken här så kan du bara plocka. Han ska droppa ansida. Vad tar han? Ja. Det kommer till lag. Jag har ingen material. Tackar du med 100? Nej, han tog mig. Du kan gå först, det är folk längre bort. Här är två mina. Ja, de måste ha en trap här, gå inte här. Han har en trap här. Kan ni gå här innan? Vad gör du? Kan ni gå? Jag visste inte det. Han är på mig. Jag är one tap. Död. Snyggt. Det samma alltså. Jag minns här. Kom in. Tänk på subben. Nej, låt dem. De här. Hallå, du gick ur DC. Vad sa du? Nej. Du gick ur DC. Nej, jag sitter i DC. Vad? Du laggar jättemycket. Jag tror det här kan vara ett bra ställe att landa på, så ärligt. Ja, jag tror det. Men tar du bara det? Nej, vi är kvar i turen. Vi har bara ingen match. Tänk att vem... Han gick ju nog vidare på slutet, men han åkte ut där. Nej, men det var bara... Det var såhär time, alltså att Sunny skickade vidare för tidigt typ. Tror jag det var. Ja, och Extroys kör mot Eriks nu. Ja, de är jäkligt bra. Erik tar alltså var försiktig. Jag tror han är med game. Och sen kommer Uno möta dem om... Uno möter dem om han. Folk i Trump. Så. Och bakom vid... Var ska vi? Det, alltså, det är folk under oss, vi ska ta dem då. Ja, hoppa.
under mig då, folk. En kommer upp. Död. Varför är det inne? Du, vet vad man gör då? Ej, du ser då, jag är inte så sitt fast. Jag får lika in hela. Jag ska bli för allt. Ja, han lukar se ut, eller försöka. Nej, två ifrån. Jag kommer göra. Men. En knockout. Ja. Han tar gått upp, Var kör du, var kör du? Jo. Vill du ha bandage? Ja, tack. Vill du använda grappler på 8 users? Mm, har den. Däremot skulle jag... Jag har. Vi åker till flygstället, flygstationen. Yes. Har du 9 wins idag? Ja, jag tror något sånt där, jag vet inte tusen. Det står på skärmen. Ja, 9 wins idag. Ja. Och det ska bli mer alltså, boys. Ja, så lätt. Här, just under oss. Yes. Ja, de här är ju. Något. Pro players, deluxe, not. Va, de var jättebra ju. Ja, okej, du fick en mat. Ja, jag trodde att du, jag trodde att du frågade om jag behövde mat. Jag bara, jag har jättemycket, eller jag behöver inte, jag har jättemycket redan. Jaha. Ja, bak. Det är precis vad. Tar du ziplinen dit? Ja. Nej, det gör jag inte. Eller... Okej, han kommer snipa mig då. Om du drar upp först kommer jag sen. Okej, han flyger. Han drar flygplan. Jag slodde en annan. Nej, han är bakom oss. Jag är låg. Jag behöver minis alltså. Kan du komma in med minis? Han riftade upp, det är lugnt. Håll bara. Ta det lugnt. Han drar upp här igen. Han sticker därifrån. Nosen nu. Rakt west på andra berget där. Ja, jag ser. De sniperar mig också. Nivron, det är tillag. Var är du från? En. Här är vi Broken House. Tagga 100 där. Jag kommer upp till dig, va? Har du upp en mors? Ja, det har jag. Okej, jag skulle gärna vilja ha haft det. Och så. Det var fritt skott för dem, alltså. Jaha, sorry. Jag skulle säga, kan du breaka den här väggen? De är nere, hallå, döda. Här, det är två lag där, chilla. Men alltså, här, kom här. Jag kan inte. Du kan breaka den här väggen. Kan du breaka den här väggen som är framför? När? Alltså, när? Du på direkten. Snyggt alltså. Grapple över, eller nej, ta den här då. Åh nej! Det fungerar inte. Vänta, inte just nu, Tim. Nej, i topp. Död. Ja, vad vill du, Tim? Jag har köpt en jävla person. Vad är det? Jag vet inte. Ah, det går nu. Nu kör jag Fortnite.
mitt i streamen. Hoppar du först? Jag inte jag. Det är folk här åt vänster, så du bara vet. Ska vi gå mot dem? Ja, vi kan typ, de pikade en del senast. Ja, vi såg vem är det som kär nu då? Han här får man e-sniper. Eller så får han inte pika när jag kollar på honom. Han är den där, så det är shit. Det här känns inte så säkert, måste jag säga. Åh, va? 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 Jag är ett hoppe, jag är ett hoppe. Chilla, chilla bara. En drog, det var en kvar här. Nej, ett hoppe, ett hoppe. Hans kompis är inne i dig. Ta det lugnt. Oh, finish, jag ligger kört. Zonen kommer. Jag plockar upp, om inte du har plats. Men den ger inne för zonen, annars får gå in med den. Hon är tolt. Nu har jag 300. Så tack. Åh, så skönt att ta typ launch på nu. Här. Zipline. Nej, skoja. Det är ingen idé, den går mot zonen också. Nej. Jag bygger ner här. Nej, inte ziplinen. Nej. Ja, jag trodde man tog av stormen. Alltså zonen. Den tar ju zonen i slutet. Okej, jag tog inte honom. Dra dust i kanten här bara. Vi turtlar in, det är ingen idé att göra något större move. Så han är att få håsa på. Vi måste fight oss med is. Ja, bara bygg in. Oj. Onödigt, jätteonödigt. Vet du hur de skjuter så blir sikt jättekonstigt? Jag kommer sikt på dig. Över 50. Ja, men skit han. Vi behåller ner. Ska vi få in. Jag tar bara lite safe skott. Extender nere. Vi har ett lag här nere i här jag ser dem. De är på andra sidan. Taggan 100. Sköld. På E, rakt fram. E. Lite höger sida. De har byggt lite kant. Det är ett träd i vägen. Han går upp mot kanten. Ska vi dra vänster sida och zonen? Ja. Dra direkt, det är ingen här just nu, så att... Jag tar lite svamp så länge. Ta den där. Vi går bara turklar. Jag försöker snipa oss. Håll inte. Låt jag pika mig, jag klipper hans dugg. Klipper hans dugg. Jag extender ut här på sidan. Jag bygger ut. Nej, jag har 6-1, bygger du? 4-1. Men det borde vi inte expandera mer alltså. Nej, vi håller bara. Innan vad som möts. Ta på sådana där enkla skott om du kan. Jag vill baka. Ja, vi måste en duo. Duon är där. Han håller mig. Ta det lugnt med pikningar. Blir någon av oss snackad, då kommer de pusha direkt. Jag vet. De har zon också. Nej. Du har ingen sköld. Du har ingen sköld. Nej. Han har turret där. Hoppa han på turret och smälla. Bra görs.
En håller edit, en håller mig. Eller han kanske håller det. Vi måste börja springa. Åh, kan jag inte få honom där. Snyggt, snyggt, perfekt, perfekt. Så jäkla snyggt, luften. Spela safe, spela safe, spela safe. Så man finner han, det är lugnt, han är kört. Spring på andra snubben. Chilla bara. Okej, han trappar, han trappar, han trappar, han trappar. Jag har ingen material, jag har noll. Så ner, vi måste ner, vi måste ner. Nej, topp, ja. Vi vann. Så, ja. Liten kul. Wait!